sans bleu tasting. Donc j'ajoute les miens. Schotto vänder hem. Där kommer
Jajamensan, det blir farligt. Jajamensan, 1-1. Snabb kvittering och det är Ivan Lebedev som gör det målet och kan göra det efter knappt 7 minuter. Nej, det bryts där. Det var Dennis Henriksson som höll på att lyckas med en genomskärare. Ja, visst är det mål. Visst är det mål. Abbe Bodin räddar den första möjligheten, men den andra kan han inte hindra Tillberga från att reducera till 6-2. Vi ska se vem det var. Niklas Hjelman tappar bollen. Hoppsan! Där var det ju mål. Jajamensan, visst har vi det. Jim Jansson, va? Högerkanten, lite Kristoffer Edlund. Modell på det där målet. Vi har spelat 42 minuter. Reducerat till 6. För Tillberga. Vi kan väl passa på också då, om ni inte redan känner till det, men det tror jag väl att ni gör. Ni som tittar är ju bandy intresserade. Vi kan väl passa på. Vi ska se på hörnan först kanske bara. Ja, jajamensan. Där har vi det där målet som jag alldeles nyss pratade om. Det snabba målet i början på andra halvlek. Det hade spelats ganska exakt en minut. Vetlanda leder borta mot Edsbyn med 4-1. Hammarby leder borta mot Vänersborg med 4-2. Sirius har en ledning med 3-0 hemma. Och samtidigt som Tillberga gör mål, visst gör man det, man reducerar till 8-5 och det är nummer 27 är det på honom. Kim Berglund, visst var det det. Kommer på vänsterkanten, Rinat, ser möjligheten att gå fram med en passning, gör det, får tillbaks bollen. Där ska vi tro att det sitter ett mål, ja visst gör det. 9-6, Rinat Shamsutov. Det syntes tidigt att han hade bestämt sig för att gå framåt. Det är alltså det sjätte målet för Tillberga i matchen. Spela om det inte är några tillägg, och det tror jag inte att det är. Joakim Bergman sitter kvar på utvisningsbänken och får nog göra det tills matchen är över. Om inte det där då blir ett mål. Jajamensan, det blir det. Precis när jag sa det så händer det. Jocke kommer in när Kim Berglund gör sitt andra mål för dagen. Nummer 27, Kim Berglund, reducerar alltså till 10-7 i den absolut sista matchminuten. Roligare när det öppnar och blir till målchanser. Det är helt klart. Får se om det kan bli mål snart. Ja! Thank you.
Vi ska påminna om att vi har ett tidstillägg alltså på 3 minuter. Det är riktigt lågt, va? Ja, jag har ju rinnat den en del. Sen får du göra det här som själv.